31 eller 51 19 en låda ligger 1000 kulor. Sannolikheten för att ta upp en röd kula är en åttondel. Och för att ta upp en blå kula 48 fyra femtedelar. Vad säger detta om kulorna i lådan? Så vi har 1000. Vi har 1000 kulor. Det är vår hela förut. Och då har vi sannolikheten att det är en röd. Är en åttondel. Sannolikheten att det är en blå kula är 4/5. Vad säger den till oss? Den säger så här. För att räkna delen. Vi multiplicerar hela med andelen. Och ni vet att det här är andelarna. Så har vi, om vi räknar nu då, röda kulor. Hur många är de? Så har vi 1000. Multiplicerar med andelen en åttondel. Så har vi 1000. Dividerar med 8. Därför att om vi multiplicerar 100 och 1 och 1 och 8. Så får vi 1. Så har vi 20 där. 2. Har vi 4 där. Och det är 5. Så 125 stycken är röda. Blåa. Så har vi 1000. Multiplicerar med 4/5. Så har vi 1000. Multiplicerar med 4. Dividerar med 5. Så den här är 200. Multiplicerar med 4. Så får vi 800. Stycken blåa. Så om vi adderar allt den här nu då. 800. Stycken. Adderar med 125 stycken. Är lika med 925 stycken. Och då har vi kvar 75 stycken som är övriga färg. Eller övriga kulor då. Jag vet inte med vilka färg de har. Men den som är viktigt att ni måste kunna är att ni vet hur man räknar hur många röda stycken. Hur många stycken röda och hur många stycken blåa.